Då har vi kommit fram till Samis sopskopa K2500. Det har alltså kommit en ny modell, eller en ny storlek ska jag säga. Vi har ju haft 2 meter och en och vad var den? 1,80 var den. Men nu finns den även som 2,50. Den här är ju utrustad med bevattning. Finns alltså, ligger en dunk eller en tank i här med 200 liters vattentank och ett spridarmunstycke som man öppnar där. Den här behållaren rymmer, nu får du klippa, den rymmer 1730 liter. Går att komplettera med vilket fästen man behöver. Ett BM, Euro, SMS eller om man har en speciell lastare eller så vidare. Här samlar man ju upp sanden och kan hälla till en vagn eller på någon uppsamlingsplats eller någonting. Lycka till!